till Högby kyrka, norra Öland, den andra söndagen i advent. Dagens ämne är Guds rike är nära. Och nu ska vi tända ljus nummer 2 som ett tecken på att Guds rike är nära. Vi ska börja med att sjunga en adventssång som är texten skriven av Astrid Andersson och musiken från Mats Allhäll, Ljus i advent.
Vi sjunger nu psalmen 39. Svenska flaggor. Vi kan se frimärken med kungen på och så vidare. Under antiken, på Jesu tid, så var det främsta tecknet kanske mynten med kejsarens bild, i det här fallet Augustus. Guds rike måste man tyda genom tecken. Jesus ger en bild av att vi kan tyda tecknen, vi förstår att sommaren är på väg fast sommaren ännu inte är här. När kyrkan började proklamera Jesus Kristus så samlades man i bön och lovsång, nattvardsfirande och socialt ansvarstagande. Man var i början en liten förföljd minoritet. Tiderna förändrades, århundradena gick, och när den moderna missionsrörelsen kom igång på 1800-talet, början på 1900-talet, så gick man i den tidiga kyrkans fotspår och man byggde sjukhus, man byggde skolor och man byggde kapell för att människor skulle kunna klara sig själva. I en av dessa skolor, och det vimlade jag var naturligtvis i Afrika, gick det en liten pojke som sedan blev den första demokratiskt valda presidenten i Sydafrika, Nelson Mandela. Jag vet inte om hans fröknar och magistrar såg att det skulle bli något så stort av honom. Man kanske inte ens såg tecken på det, men man vandrade i tro, i trohet mot Kristus, i sitt uppdrag att sprida evangelium. Och Marcus och Nelson Mandela blev ju en nästan Kristusliknande figur i Sydafrika. Vi kan se tecken på Guds rike överallt där livet försvaras, där livet förenklas, där livet hjälps även om det är besvärligt. Och vi behöver den omsorgen om varandra. Detta år särskilt, där coronan drabbar så hårt och många känner sig
så ensamma och övergivna. Man kan inte gå till kyrkan som man vill. Vi kan inte besöka våra sjuka på äldreomsorgen eller på sjukhus. Men vi måste göra allt för att räcka varandra tecknen på Guds rike. En vykortshälsning, en chokladask, vad som helst. Det blir tecken på liv. Det blir en signal om att Guds rike kommer. Guds rike är nära för alla som söker det. Amen. Låt oss be vår förbön. Gud, vår Fader, vi ber dig om allt vad vi av hjärtat önskar. Om allt vad vi behöver dag från dag. Om bröd på bordet och en god hälsa. Om en trygg värld och ett beboeligt hem för varje människa. Om tillgivenhet och trohet från våra medmänniskor. Om kärlek från dem vi har kära. Om fred på jorden. Vi ber dig för alla som saknar det nödvändigaste. Om rättvisa åt alla förorättade och misshandlade. Om nya livsmöjligheter åt de som misslyckats. Om hälsa åt våra sjuka. Vi ber dig för den ort där vi lever och verkar. För våra grannar och vänner, släktingar och arbetskamrater. Och för de som står oss emot. Vi ber om livsmod och glädje åt alla människor. Om förnuft och god vilja för de som regerar världen. Vi ber dig för din kyrka. Att de blir ett ljus i denna värld. En väg till livet. Vi ber dig för oss själva. Om varsamhet i umgänge med andra. Om Jesu Kristi sinne. För han är vårt ljus och vår väg. Honom vill vi vörda och älska i alla våra dagar. Amen. Låt oss be den bön som Jesus Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot välsignelsen. Herren välsigne er och bevara er. Herren låt sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och till mig och de vi tänker på. Och give oss och dem frid i Faderns, Sonens och den helige Andens namn. Amen. Vi ska sjunga tre verser från den vackra psalmen 400.